I dag er det den 2. december, og jeg er på pakkehumør. Jeg skal til Los Angeles i morgen, så jeg pakker min taske. Jeg skal derover og træne i 2 uger på et sted, som heter Exos, Team Exos, et genoptræningssted. Det glæder jeg mig faktisk meget til at komme derover og få se, hvordan de arbejder, og få se, hvad de kan lave med mit knæ. Der kommer jeg aldrig få plads. Det er noget rigtig skidt, det der, for Erik Johansson ser det ud til. Hans nye korsbånd. Ja, det er vi i gang, ja. Man føler sig lidt alene, eller man skal sige. Man føler sig, man går på en vej, som er lige ved siden af motorvejen, der holdet kører. Good luck, boys. One last push, Erik. Ready? Push, long ones. Jeg ser det her som en periode, der man kan bygge sin krop op fra grunden igen. 1% better every day. Easy work. Jeg savner dem meget, men jeg savner fodbold meget mere. Hvad så? En kort? Ja, nu første træning i dag. It's also a big day for FC Copenhagen. Erik is making his comeback after a crucial ligament injury. Det er meget godt mentalt at komme væk lidt, især for mig, så har det været meget vigtigt. Jamen i Danmark nu så er det så koldt, og det bliver så koldt for mit knæ, og det bliver stelt, og det bliver stivt, og man må arbejde meget mere for at få det varmt og få det i gang. Liksom. Så her stiger man bare på sengen og går ud, og så ser man lidt blå himmel, og så får man meget energi. Det er virkelig dejligt at være herude faktisk. Det gør meget for det mentale. Du får bare alt, og det er bare du får en drink, du får morgenmad, du får nogle pills, lidt tabletter, som du skal spise, så det er bare du ned, så er man fin og klar til at gå, klar til at træne. Jeg har spillet mange år nu, og jeg har spillet godt i den her klub, og de ved hvor god jeg er som spiller, så man føler en liten sådan tryghed i at man har sit navn i klubben og hos træneren, så kan man liksom med lidt mere sikkerhed kan gå rehab og så ved at man får en god chance igen til at spille. Jeg var meget heldig at det ikke skete tidligt i karrieren. For det er noget slemmere for en ung spiller at få en sådan her skade. Det har været meget nemmere for mig, og jeg har kunnet tage det mere roligt, tror jeg. På grund af at man har opnået meget, og man har allerede spillet på en høj niveau. Man har haft en god karriere. Så det har været jeg tror jeg har kunnet tage det meget mere roligt på grund af at jeg har haft det der oplevelse inden. Det er en fantastisk følelse at få knyta på det der skoene. Altså. Nu er det ikke fodbold jeg træner her, men det er bare følelsen af at få på en fodboldsko igen, den er fantastisk. Og jeg glæder mig så meget til at jeg kan gå og træne med bold. Nu har det gået næsten 4 måneder, så det værste er jo over, men det findes en periode her nu, som jeg virkelig skal bygge på meget muskler og få tilbage den styrke og eksplosivitet, som man har i knæet og låret og lægen. Så det er en tid nu, når man skal træne meget. Los Angeles, det er en fantastisk by at være i. Det er et sindssygt godt vejr.
och det är goda möjligheter till att spisa sunt och det finns en god livsstil här, att man rör på sig och man är aktiv hela tiden. Sen har jag också många vänner där bor här, så det är dejligt att få se dem också som man inte ser så tidigt. Känner du smärta? Nej, inte så, alltså inte så mycket just på knät faktiskt. Det är mer alltså, så här, låret, alltså det är musklerna ju med trötta liksom. Ja. De är trötta så jag fort. Ja, men man ska igenom de dagarna också. Ja, absolut. Jag heter Magnus Ligbäck. Jag är 38 år och jobbar som life coach, personal trainer och nutritionist. Jag jobbar mest mot entertainmentindustrin. Jag jobbar mycket med film. Jag gör physical makeovers med skådespelare. Jag jobbar med Katy Perry, jag jobbar med Britney Spears, många artister också. Kanske inte ska name drop så mycket. Danskoppling finns du? Lucas Graham. Det är en fantastisk stad att komma i form i. Jag menar att jag har blivit i bättre form. Jag är ändå 38 år. Jag kommer fortfarande i bättre och bättre form av att vara i den här staden. Mm. Med levnadssättet, med maten, med livsstilen. Det är kul att ha Erik över med den fantastiska personen han är. Men jag tror också att det är väldigt bra för hans rehab. Liksom att kunna få den bästa hjälpen, att kunna bara fokusera på det. Vara värme, få bra mat, rätt mat. Vi snackar mycket kost. Om att få optimal nutrition i sig. Och jag finns här som en vän och jag finns här också naturligtvis med min kunskap när det gäller kost och träning. Jag skulle säga som konsult. Som konsult, ja. Jag kan se att han är rätt, att han är i goda händer. Det är väldigt gott för Erik att vara här och köra rehab, men också naturligtvis väldigt trevligt. Hygglig. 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 Det är en bra kombination av det hela. Ja. Oh, det är så nice alltså. Jag är så glad för att jag har Magnus här. Han är en människa som jag får mycket energi av och alltså det är verkligen dejligt att kunna sitta på en café och bara ta en kaffe och liksom följa att man har en vardag utanför träningen här också. Good. Give it to me, huh? My bad. Leave me hanging, huh? My bad. Good. All right, quad stretch. Reach up to the sky. Good. 1% better every day. 1% better every day. 1% better. There we go. Good. Ready? Go. Go. Quick. 5, 4, 3, 2. And relax. Good. Push. There we go. Push. Just being in Los Angeles, of course, you know, you have the weather, you have the atmosphere. Being away from his previous place, it kind of gives him a new mindset, you know. It gives him a place to go somewhere where he can just forget about everything and focus on one thing, and that's his training and getting back to where he needs to be. Good. We're gonna hit forward. Yep. Good. Come on, bring it. Good. Break the ball. So feel that quad, feel that glute low, right? As you push that wall away, and let's go straight up. Good, there we go. So let's make sure. Good. Low, chest up. Look up, lift. Good, low. Lift. Relax, good. Good. Especially being away from a lot of soccer athletes as itself, you get to see other aspects of other athletes too. He's our pair with other athletes and seeing how they train and see how explosive they are. And just kind of getting him in the mindset of where he should be and where he should get back to. So it's kind of almost giving him encouraging things too, you know, to be like, okay, that's when I'm going to be back. Yeah, I'm ready. You know, the return is always the best, you know. People have been rooting for him for so long to be, you know, an explosive player and get back to the grass. And I think
him being here, seeing how the work ethic of other athletes, and that kind of just kind of rubbing off a little bit, especially his work ethic too, compared to some of the athletes, looking at him and see how he works is going to be amazing. Tim, han har god styr på mig här och han kan rätt hårt med mig, men det är fantastiskt. Det är gott att ha en sån människa här som bara kör på. 1% better every day. 1% better every day. Try to separate that dollar. Really try to load those glutes. When I say go, you're going to take one step. Okay? Keep it loaded. He's going to be trying to yank you out. Really try to push you out, right? That way it's the same. Just yeah. You're going the same way, continuous, all the way over on the way back. It's going to be one step at a time on my go. Okay? On my way, go. You're going to take a step. Okay? Go. Push through that big toe. Go. Go. Push. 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 Push and good. Kind of working on the basics, you know, trying to get his patterning back, his motor patterning back, trying to get his timing, his coordination, everything back, you know, dealing with this previous injury. Definitely trying to regain strength and still kind of work on some of the stability issues he's had, kind of working on his glute, his core stability. There's a lot of complex things going on with him that we, you know, we try to deal with and try to get those things worked out. Load the glute. Okay, look underneath. You probably can get that last one, but that's it after that. You get to get all the moving parts under one umbrella, you know? We got everything in-house. So with this particular injury, like I said before, we have everything geared towards him and, to success for his program being here. It's for the amount of time that he's here. And that's going to basically put him where he needs to be. Good, then we have to move it around. Hold, don't move. Good, good, there we go. Two more. Nine, one more. Easy work. All right, good. All right, we back to the top. Live my legacy. Det har varit det viktigaste tror jag, att man lär en lille sån mental plan för vad man ska uppnå i den där O och den där O och den där O. Och när jag hela tiden har kunnat checka av det där tingen så följer man att man uppnår någonting och att man hela tiden är på den riktiga väg. Och det är en god förelse och det är en god mål att lära en rehab på att liksom alltid ha några mål att sikta mot. Att man må bruka sin ferie på och träna den här gången, det är sånt det är. Men nu får jag komma till några flotta städer och träna och få lite sån ferie vid sidan av. Men det är självklart lite killigt att inte få ta på en ordentlig ferie med några vänner eller med kärleken. Så det är lite killigt, men det är sånt det är detta år. Så det är inte så mycket gött. På mange måder har det været en hård tur med meget hård træning, der er timer kørt meget ned i bunden der. Jeg har været 4-5 timer træning om dagen. Lige nu så er det den sidste dagen her, og så skal jeg hjem og holde nogle jul med familien og hygge mig lidt. Sen efter nytår så går det løs igen, og så bliver det meget træning igen. Jag glädjer mig faktiskt att få lite ro i några dagar och sen gå igång igen. Erik, kapten! Den svenska och danska kungen. Ja, det är fint. Det glädjer mig till att spela vid sidan av dig.